Det här är en del av en guide på hur man löser Rubiks kuben på kuboss.se. Så länk finns i infon nedanför den här videon så att du kan gå dit och se hela guiden. Så, det här är del 2 och vi har nu fixat ett kors som stämmer med alla centerbitar så här. Och det man då vill göra är att man vill lägga upp hörnbitarna så att man får ett helt lager. Och nu ser jag att här har jag en vit hörnbit. Men den stämmer inte med de här bitarna. Den ska alltså inte bara stämma här så att man gör en sida, utan man försöker få hela lagret och då är den här biten ändå på fel ställe fast det ser bra ut från ovansidan. Så det vi vill göra då är att vi vill flytta på den här biten. Och det gör man så här. Jag vrider ner den till understa lagret. Och sen aktar jag på den. Så. Och sen lägger jag tillbaka den där. Och då har jag den biten här. Och det jag nu vill göra är att jag kollar på vilka färger den här biten har. Förutom vit så har den orange och blå. Och då vill jag lägga den under där den ska sitta. Och den ska inte sitta här, utan vart den ska sitta ser vi på vilka färger den har förutom vit. Och det är orange och blå. Så då vill jag vrida den emellan den orangea och blåa centerbiten, bitarna. Och det här är grön och röd, så den ska inte vara här. Den ska inte heller vara här. Men här emellan, för här har vi orange och blå, precis som min bit här är orange och blå. Och det man då vill göra är att man har den här biten på högersidan. Och sen gör man algoritmen som står nedan på Kuboss. Och den första algoritmen är väldigt simpel, består av 4 drag och ser ut så här. Det är draget. Om den inte hamnade rätt nu, då gör man den bara igen tills den hamnar rätt. Så då gör den igen och det är right inverted, down inverted, right, down. Nu hamnar den här och inte rätt, så då fortsätter jag bara göra algoritmen. Den vart inte rätt. Fortfarande inte rätt. Och nu stämmer den. Det här går max att göra 5 gånger. Om du gör det här 6 gånger så kommer kuben se ut exakt som den gjorde innan du började. Så 5 gånger max. Ibland tar det lite längre tid att lösa den, men det är ju helt random om man säger så. Så, nu vill vi hitta en annan kant, hörnbit med vit på. Och jag ser att det finns en här. Jag försöker hålla vit uppåt som vanligt. Men jag vill se vart den här ska sitta. Och jag kollar på de andra 2 färgerna. Förutom vit så har den blå och röd. Då vrider jag den emellan den blåa och röda centern. Blå och röd. Så jag lägger den här. Nu ser jag till att jag har den på höger sida här. Och så gör jag algoritmen som finns på Kuboss. Samma algoritm som sist. Och jag gör den bara tills det stämmer. Nu ser jag att den stämmer. Den har hamnat rätt här. Och det börjar likna någonting här. Ser vi att vi håller på att få ett lager. Så då letar jag efter en ny bit. Jag ser den här biten här. Den här har röd och grön förutom vit, så då lägger den emellan röd och grön. Så. Och har den på höger sidan. Och så vrider jag, gör jag bara algoritmen tills det stämmer. Så. Nu sitter den på rätt plats. Och då sista biten ser jag ligger här. Förutom vit så har den orange och grön. Och då vill jag vrida den mellan orange och grön och centerbiten. Orange och grön. Vrider den hit. Och lägger den på höger sida. Vi ska alltså inte ha den så, utan på höger sida. Och så gör jag algoritmen tills det passar. Nu gick det väldigt fort. Och då är vi klar med första lagret. Du kan nu gå vidare till del 3.